Med Manitous senaste teleskoplastare, och vad kan man säga om den? Jo, den är rykande färsk. Manitou presenterar den för första gången under CIMA-mässan i Paris nu i februari. Den heter MLT 625. 625 står för att han lyfter ungefär 6 meter, 5,90 för att vara exakt. Maskinen lyfter 2,5 ton i markplan, det vill säga som skopan står nu. Fullt upppissad så lyfter han 2 ton, 2000 kilo, och fullt utskjuten i markplan 800 kilo. Premiummodellen av teleskoplastaren är utrustad med någonting som heter Easy Connect System. Och det är precis som det låter, ett system för att snabba på och underlätta till- och frånkoppling av redskap med någon form av hydraulfunktion. Så genom ett enkelt knapptryck släpper jag trycket ut i systemet, och jag kan lätt koppla ifrån redskapet utan att det tryck i systemet. Ja, under huven har vi en 3,3 liter stor motor från Kubota, 4 cylindrar, ger 75 hästkrafter. Oljestickan, lätt att komma åt, kylaren kan man ändra riktning på från hytten genom en knapptryckning, och luftfilter, även det är lätt att komma åt. Som ni ser är hytten ganska ljus och relativt modern. Inte speciellt mycket knappar, spakar, men det kan man ju inte förvänta sig. Traktorn har ju inte så många funktioner. Utan det är en startnyckel. Här har vi körspak för bomrörelser. Tredje funktion. Bommen ut och in. Växling fram. Bak. Vi har tre olika lägen på styrningen. Vi har krabbstyrning, framhjulsstyrning och fyrhjulsstyrning. En annan ganska viktig funktion i traktorn är de här två gröna lamporna som sitter här. De indikerar hjulvinkeln, så när de lyser grönt så står hjulen i en rak vinkel. Och det är bra att ha när man går från exempelvis fyrhjulsstyrning till framhjulsstyrning. Förstår inte hjulen rakt så kan ju bakänden leva sitt eget lilla liv. Och sen har vi också en belastningsindikator som visar hur mycket bommen belastas och om det finns risk för att hydrauliken ska lösa ut eller att vi kan tippa med maskinen. Vi kan ställa ratten ut, in, upp och ner som vanligt, och sen har vi på vänster sida en klimatanläggning. Och i premiummodellerna så är det en AC också i teleskoplastaren. Det enda som är lite besvärligt är att radion sitter snett bakom oss till höger. Så ska man sitta och styra radion under gång så är det ju rekommendationen att man stannar. Bakom själva körspaken så har vi en knapp för att byta riktning på kylfläkten i motorn. Så trycker man in den här, så kan man blåsa rent kylan. Ganska enkelt och smidigt. Vi har också en knapp för att tvångsstyra hydrauliken ifall den skulle lösa ut vid för hög belastning. Om man ska säga något om sikten så är det bra sikt. Vänster, rakt fram och uppåt. Höger har vi motorhuven som går ut, lite grann som skymmer. Och snett bakåt så är det nästan omöjligt att se det högra bakhjulet. Bakåt har man också, rakt bakåt har man också relativt god sikt.
taket har vi också en rullgardin ifall solen skulle skymma. Och vi har en liten vattenpass som ger en indikation på hur vi står i nivå med marken. Ja, vi har nu haft den här maskinen och provkört den i ett par dagar. Och det är en trevlig maskin. Man sitter bra. Hytten är trevlig, ljus, känns modern. Traktorn, som sagt, 5 ton väger den. 75 hästar kan kännas lite, men det beror helt på vilka behov man har på sin gård. Är det mycket balhantering, mycket foder, så visst, då räcker den till jättebra. Men ska man lasta tyngre saker, köra jord, sten, grus, så är den kanske klenaste laget. Men det beror, som sagt, på vilka förutsättningar man har själv.